Jag heter Nina Wähä. Jag är författare. Jag har skrivit den här boken bland annat, Testamente, som jag kommer komma och prata om. Det är en släktkrönika som handlar om arv och miljö. Och det finns, som titeln antyder, ett testamente. Och det finns ett mord. Så det här kan bli superspännande. Hoppas du kommer.